Viktor Frisk kallade killarna i serien för svin. Och nu hakar Lars-Åke Wilhelmsson, mer känd som Babsan, på. Dragshow-artisten riktar nu stor ilska mot Ex on the Beach, Sverige. På Instagram skriver han om programmet. Och han skriver bland annat att inte undra på att tjejer behandlas som de gör i vardagen när detta visas på TV. Och inlägget, ja, det har hyllats av flera kända profiler som bland annat Pau, Erika Frey och kändisfrisören Bobby.